och välkomna till Biostock Studio. Idag har jag med mig Erik Hillman som är vd på Sprint Bioscience som är här för att berätta mer om bolaget och framtidsplanerna. Välkommen! Tack så mycket! Och ni är ju ett forskningsbolag med fokus på cancer, men du får gärna berätta lite mer för de som inte känner till er sedan tidigare. Ja, men exakt. Och det är ju så att det finns stora medicinska behov som inte är mötta när det gäller cancer. Cancer är en sjukdom som håller på att bli mer och mer vanlig i takt med att vi blir äldre och fler och har blivit bättre på att behandla andra sjukdomar. Det som är positivt är att det har kommit ett antal nya vetenskapliga möjligheter och det vill vi kapitalisera på. Det vill säga det finns stora kommersiella möjligheter för de som kan ta fram nya läkemedel och skapa nya möjligheter att behandla cancer. Och där, när det gäller vårt bolag så har vi tre saker som vi fokuserar på. Det ena är vår fragmentbaserade läkemedelsutvecklingsprocess som gör att vi tre gånger snabbare än vad industrigenomsnittet är, kan ta fram nya läkemedel. Det vill säga att vi kan vara först med att erbjuda för våra kunder, det vill säga de stora bolagen, ett program som då skapar sådana här möjligheter till nya behandlingar av cancer. Och vi kan göra det billigare än vad industrigenomsnittet är. Vi har på vår meritlista och i vår portfölj nu då, tre program som är utlicensierade. Så vi har visat att vi kan leverera högkvalitativa program som är utav intresse för potentiella partners. Och vi har tre program pågående som vi diskuterar med partners nu också som har kommit olika långt. Och i vår affärsmodell så handlar det om att bygga den här portföljen. Och i takt med att den blir större och större så skapar vi fler och fler möjligheter till intäkter som kommer under det att programmen utvecklas på vägen in till klinisk utveckling, på väg till marknaden och väl på marknaden i form av säljrelaterade milstolpar och också royaltyförsäljning. För våra tre utlicensierade program så har vi ett totalt avtalsvärde på 747 miljoner dollar som det är nu. Och, utöver det också betydande royalties om produkter kommer ut på marknaden. Och det här kommer att kunna ta oss på vägen emot att bli ett lönsamt tillväxtbolag. Jag tänker att vi kan börja med att titta på en bild på portföljen som du har med dig. Och då ser det ut så här. Det här är vårt portfölj. Jag kommer inte att prata så mycket om det tekniska i portföljen, men det är viktigt att veta att vi har två program som är cancerprogram. VPS34 utlicenserat till Decipher som är ett amerikanskt onkologibolag, ett noterat sådant bolag med en produkt på marknaden och flera kliniska program. Hybris är ett annat amerikanskt cancerläkemedelsprogram. De har också kliniska program, det är ett privat bolag. Sen har vi också ett NASH-program, det vill säga ett program riktat mot väldigt vanligt förekommande fettleversjukdom. Det är utlicenserat till koreanska LG. Och så har vi som sagt tre program. VADA-programmet är det som har kommit längst och sen har vi DISA-programmet. De två har vi pågående diskussioner med och sen har vi börjat introducera NIMA-programmet som också då har visat sig ha stort intresse hos potentiella partners. Och om vi går vidare och tittar på plattformen, vilka skulle du säga är de unika fördelarna i er plattform? Ja, och där har vi en bild också. Vad den vill visa är att vi har en förmåga att snabbt fånga upp nya idéer. I de flesta fall så genererar vi inte idéerna själva utan idéerna kommer ifrån validerade vetenskapliga upptäckter. Och då kan vi snabbt bygga modeller utav de här målproteinerna och ifrån vårt fragmentbibliotek då se om vi kan påverka de här målproteinerna och sen bygga molekyler. Och i en iterativ process så testar vi de här molekylerna så att de får alla önskvärda och inte de icke-önskvärda effekterna. Vi kan validera det här i modeller och sen efter en period av ungefär 18 månader som är i storleksordningen tre gånger snabbare än vad industrin i övrigt i genomsnitt tar fram nya program så kan vi presentera för våra potentiella partners då ett program med ökad kunskap om mekanismen, biomarkörer för att kunna sortera patienter och titta på effekter och också ett brett kemiprogram som då tillsammans utgör ett högkvalitativt program
som är utav stort intresse för våra partners. Så det har vi sett i tidigare program och det ser vi nu också i de program som vi har pågående diskussioner med omkring potentiella licensavtal. Och partnerskap är ju viktigt, en viktig del av affärsidén. Ja. Och du har ju precis varit på Bio Europe. Vad har du tagit med dig därifrån? Ja, det har varit en lyckosam förberedelse. Vi har haft högkvalitativa möten. Det är ju så att vi har funnits nu ett tag och många av de här potentiella partners, även om de inte har gjort avtal med oss, har lärt känna oss och sett vad vi kan leverera i form av program. Så även de som kanske då inte kom så långt som till ett avtal är intresserade av att träffa oss och höra om våra nya program. Och sen har vi ju som sagt pågående diskussioner också, så att det har varit en blandning med att träffa partners omkring våra olika interna program för första gången för att se om det finns ett intresse för just det specifika programmet och också uppföljningsmöten med de som vi har pågående diskussioner med. Och de här är ju lite olika stadier. När man träffas för första gången så är det ju mest se om det finns ett intresse överhuvudtaget. Ungefär som en speed dating. Och nästa steg är ju då om man vill ta reda på lite mer information. Och så sätter man upp då ett sekretessavtal för att kunna prata mer om detaljer som är sekretessbelagda. Och i ett nästa steg så kan partnern göra kanske en diligence, det vill säga att man har externa experter och gör mer en djupdykning i olika aspekter av programmet. Och kanske också att man sätter upp ett avtal för att testa molekyler i sitt eget labb, egna försök, innan man kommer till liksom stadiet med att diskutera själva avtalet. Och vi har kommit olika långt när det gäller den här processen med olika partners. Så det blir mycket uppföljningsmöten efter Bio Europe också. Så om man tittar generellt, hur skulle du säga att bolaget ligger till i partnerskapsprocesserna? Ja, men vi ligger bra till. Ja. Det går bra när det gäller de interna aktiviteterna utav våra program. Så att vi går lite från klarhet till klarhet när det gäller programmen. Det är en kontinuerlig process det också, där vi gör olika försök. Vi vill vässa molekylerna så att de blir så bra som möjligt. Vi skapar så mycket kunskap omkring hur de fungerar som möjligt också. Och det gör ju att vi kontinuerligt då har mer och mer dokumentation. Och det här gör ju då också partners mer och mer intresserade. Och till slut så kommer man till ett stadium där man behöver sätta ner foten och börja diskutera avtalsvillkor också. Så att hela den här processen flyttar sig framåt så att det ser bra ut. Okej, och ni är ju mitt i en emission nu, så jag tänker att du får berätta vad pengarna ska användas till. Ja. Jo, men i takt med att vi gör såna här aktiviteter då, så kostar det pengar och nu skapar oss ett manöverutrymme att ta de här programmen vidare, att fortsätta partneringdiskussionerna lite med marginal, så att de här programmen kan fortsätta på bästa sätt och så. Och då har vi sett det som att vårt erbjudande som ser ut så här, där vi tar in då en begränsad mängd pengar, runt och slänga 30 miljoner då i ett första skede där emissionen är garanterad till 75%. Och det är en unit-emission, så att det är både aktier under efterteckningsperioden som är den första halvan av november. Där om man då har aktier och lägger 75 öre så får man en aktie. Men vad man också har rätten till om man har två sådana här teckningsoptioner är att i andra halvan av maj köpa ytterligare en aktie för en krona också. Det tror vi är ett bra erbjudande också. Och det gör oss som sagt möjligheter att slutföra de aktiviteterna som vi har nu när det gäller de interna projekten då. Det blir spännande att fortsätta följa det. Ja. Så där har vi fått höra lite mer om Sprint Bioscience och vägen framåt för bolaget. Tack så jättemycket för att du kom hit. Tack.